En socket mitt i allt, rakt i bunkern. Alltså titta. Ja, god morgon. Fredag, semester, regn, underbart. Eller? Nej, inte ett dugg underbart. Men för grejen är att när jag tog semester hade jag räknat med att golfbanan skulle vara öppna. Tjena. Men det är de ju inte. I Finspång. Så får man gneta ut en promenad istället. Vi släppte Allsvensk premiärvlogg igår. Den ser ut att rulla på jäkligt fint på tuben. Det ska bli spännande att se hur den bakar i helgen. Och i helgen släpper vi som sagt min mannekäng också. Den blir mindre trevligt att titta på efter, känner jag. Men ja, ja. Och sen tror jag, då börjar det pumpas golfvideos, hörni. Man längtar, man längtar. Ja, jag ska gneta vidare i regnet. Vi hörs. Legendernas pulkabacke på väg till. Här har man ju skadat sig x antal gånger som barn, kan jag säga. Men också haft jävligt roligt. Det här är nostalgi alltså. Tänk om ni ser andra sidan, där kallar vi dödsbacken. Där, vad heter det? Fick man ont i svanskotan några gånger, kan jag säga. Ja, det här är barndomsminnen. Ni finspångar och som bor på rätt sida av bron, så att säga. Ni känner nog igen er. Härliga ekbacken helt enkelt. Alltså, jag måste skryta lite. Idag är jag en riktig krigare alltså. Jag var ute och gick igår, som ni ser på bloggen också då. Och jag drog på mig århundradets jävla blåsa. Som jag spräckte. Låter som att jag är i militären ungefär. Jag är ute och går med blåser. Ja, nej, men lite skämt att säga. Men kriga på trots väder. Blåser. Faktiskt lite nöjd med mig själv. Det måste man få säga ibland alltså. Det börjar synas. Jag får tillbaka en haka, hörni. Det är också helt underbart. Får vara glad för det lilla. Kommer inte gå balansgång här, även om det vore en kul utmaning. Så kan det vara. Vi går vidare. Jävlar. Hej, hej. Är det bra? Ja. Härligt. Lördag är det, va? Ja, härliga lördag. Idag reppar man ju shorts. Jag vet inte fan om det syns, men... Alltså, det är typ 12 grader i luften. Micke är här. Johan är där. Antro är här. Vi ska upp och känna lite på grejerna. Det har ju bara blivit lite spel på banan. Man har ju haft lite ryggproblem och man har ju lite slitningar från det ännu. Men jag har ju lovat mig själv att vara positiv på den här vloggen nu. Det var så jävla gnälligt sista tiden. Vi får se hur ryggen och höft och allt reagerar, men det spelar ingen roll. Jag kommer grinda på ändå. På måndag ska vi spela in den riktiga premiärvideon här i Finspång. Det blir drömmigt. Nu är man ju orimligt pepp på den här säsongen alltså. Ja. Njut av solen. Ni kanske får se lite härliga slag. Eller mindre härliga slag. Det är skönt att damma av grejerna nu. Ja, men då har du ju... Då är det ju fart. Ja, det är bara att köra. Nej, men det ska bli kul. Så nu ska vi träna lite. Ni får säkert hänga på lite. Alltså, titta. Det ser ju magiskt ut. Nu börjar det närma sig säsongstart alltså. Blue, the feeling behind my eyes. You stood out 'cause you were in red. My intentions, I live.
back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you. White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind, as long as it's with you. As long as it's with you. Där. Då är vi på härliga Ingelsta Golf. Dags att försöka vlogga lite. Idag ska jag spela med Johan, Micke och brorsan. Johan, Micke går där borta någonstans. Jag och brorsan kommer köra om ett halvt dussin premiumbollar. Ett litet matchbett helt enkelt. Men jag kommer även köra min första handikapprunda för året. Så det ska bli intressant. Idag finns inga ursäkter att bara leverera. Ursäkter har jag alltid, men jag kommer inte använda mig av dem. Så nu kör vi. Och supertack till Ingelsta Golf. Alltså, det är helt magiskt. Har ni inte varit här, besök banan på riktigt. Ja, det är bra. Lite kort. Den lever. Bra bollträff. Nej, det är ju dunder. Gör inget. Får jag något bra den här sättet? Va? Får jag något bra den där istället? Ja, men varför är jag igång och duffar igen? Jag fattar inte. Som sagt, vi är fyra i bollen. Men nu kör vi... Brorsan och jag kommer som sagt köra ett matchspel. Om ett halvt dussin premiumbollar. Valfri sock, eller? Du får väl vara på plus om dig. Ja, det blir underbra. Han är redan... tagit hem att jag vinner. Räknat hem kanske man säger. Tagit hem. Nu har man inte en jättelätt chip här, men det får vi fixa. Ursäkterna börjar redan nu. Ja, men nej. Är den lätt eller? Men det ska man väl kunna trolla. Bra, Micke. Ja, jättebra, Mike. Ja, jag vill ha ett par. Jag har inte kommit ifrån med par här någon gång, tror jag. Nej. Hur lång är den här då? Så. Jag kommer ut här. Nej. En socket mitt i allt, rakt i bunkern. Livet är så jävla härligt. Det finns inget i den här. Dubben lever. Ja, hål två då. Jag fortsätter efter min triple bogey med att slå i vattnet, såklart. Jag ska vara superpeppad här. Och lillebror som jag möter kan troligen vara på green och ha en igelputt. Så nu blir det uppförsbacke. Johan och Micke gnetar på, Micke också i vattnet. Ja. Jag ska försöka göra en sån jävla vändning nu. Bara limma upp den här vid pin och hämta paret. Men jag har inte ett slag i kroppen, så vi får se. Det kommer. Alltså det här har typ aldrig hänt. När jag startade med två triple bogeys. Brorsan fick par, Micke redde upp, sitter rätt bra. Johan ska stabilt. Ja. Uppförsbacke är ju ett understatement alltså. Passa på att njuta av det fina vädret i vanlig jävla ordning. För golf kan man inte spela just nu. Tappar
Ja, vad ska jag säga? Ja, men alltså, man vaknar toktaggad. Solen skiner, livet är rätt bra. Ont lite här och var, men det ska jag inte skylla på, som sagt. Micke ska slå. Den är bra! Den är fin. Snyggt! Mycket bra. Jag kliver väl. Ja, kör du. Nu börjar jakten. Två trippelbågis, det har typ aldrig hänt, som jag sa innan. Men ja, vad ska det hända då? Ja, det har väl hänt med bugget. Man ser ett riktigt monster nu. Det är ju bra, frågan är mycket högre den här. Jag tror den ligger bra där bort. Lever den? Bra. Måste säga att skicket på banan på Ingelsta GK är riktigt bra. Finns absolut ingenting att skylla på där. Lev då. Du har den precis upp mot en kulle mot det lilla trädet där uppe. Kämpigt. Ja, riktigt. Ja, då har vi precis spelat ett av banans härliga par femmor. Man kan väl inte påstå att någon av oss levererar. Sträck, sträck. Var det sträck på dig med Johan? Sträck och Johnny. En poäng så. Och Johnny en pinne. Micke, Johan, Anton sträcka, brorsan en pinne. Det är märkligt den här jävla sporten alltså. Aldrig får man vara glad. Ja, men det är jag, men... Nej, vad ljuger. Just nu är jag faktiskt sjukt bitter. Får man vara? Hej då. Ja, men alltså. Banan äter upp oss. Och då är det inte för att den är dålig, som sagt, tvärtom. Det här kan vara en short. Johan gjorde precis årets sitt årets första birdie. Sin årets första birdie för den i alla fall. Jag gjorde faktiskt ett par kors i taket. Så greenerna är orimligt fina alltså. Bra. Synd. Får? Ja, men jag vet inte. Vad är det? Åh, jag hörde någon trägrej. Jaha. Tyvärr fick jag inte med början, tror jag, men jag tror vi hör. Skakar som inte. Jag har ju en boll i fickan som jag hittade förut. Jag kör det. Är det bara buskar där nere eller? Jag vet inte. Men vad fan? Kör du en repris? Bra Johan, du slipper klippa repris. Johnny gjorde det själv. Fan vad dåligt alltså. Ja, det var inte jättebra. Nej.
lite jobb. Min är bäst, fast den är på fel green. Kommer till mig, va? Jag sitter kvar, kan ni gå? Ja. Var inte så bitter. Ska man läsa den här? Som en boll här. Okej ändå. Men jag har snart min första igel. Bra! Igelputt. Faktiskt. Jag tror jag kommer putta den här. Tänk om jag gör en igel på en sån här skitrunda. Nej, det spelar ingen roll. Vore häftigt alltså. Så här nära har jag aldrig varit drive and green i alla fall. Det här blir spännande. Nej. Borde komma lite vänster. Kom, kör! Kör! Hej då! Nej, bra. Ah, jag vågar i alla fall. Bördig kanske? Bördig lite ut då. Nej, inget är klart förrän det är klart. Ja, men vad kul att få något positivt med alltså. Ja, tack vare min birdie nu så lever faktiskt matchen mot brorsan här. Vad fick du, Johnny? Bogey. Brorsan fick bogey, så att, vad har vi för ställning då inför sista hålet nu? Johnny plus 7. Och jag plus 11. Så vad krävs då då? Jag kräver ju en... Jag behöver göra par och Johnny helst streck då. Ja, du behöver göra birdie tror jag. Jag behöver göra birdie. Ska jag avsluta birdie? Det har aldrig hänt i mitt liv. Jag tror inte det räcker ändå kanske, men... Det får du göra en igel. Måste göra en igel? Ja. Ja, det blir tufft. Nu kör vi de sista utslagen här i alla fall på grabbarna. Lät som en riktigt bra träff, Micke. Den lever. Den ligger bra där bort. Bra vinkel in till green. Så är riktigt monster nu då. Ja. Jävla dåligt träff. Ja, men den kommer rulla om den inte tar en bunker. Hälar det sig bara sjunga om det. Här är liksom peggmärket. Jag vill bara göra så att jag har ett inspel. Skajar det va? I bunkern, ja. Här då. Här då, den lever. Men det blir svårt att nå in. Så där, då är vi strax klara med dagens runda här på Ingelsta Golf. Vi har inte levererat golfmässigt. Vädret har varit med oss. Säsongen är igång. Finns fortfarande lite krämpor, men de ska vi inte prata om. Imorgon blir det premiär hemma i Finspång. Det ska bli otroligt härligt. Men vi tackar och bockar till Ingelsta Golf i vanlig ordning. Tack snälla för att vi får vara här och lira och spela in. Jätteschysst. Nu tar vi och reser hem mot Finspång och taggar för Norrköpings match och Modo match. Nu ska vi upp till Elitserien igen, Modo. Kom igen nu, för fan, kör vi bara. Och Peking. Det kan bli en säsongstart som ingen av oss hade vågat hoppas på, så nu kör vi. Men Värnamo ska inte underskattas dock, men vi har bra chans. Hoppas ni har det väldigt bra, ni som tittar. Vi kör på det. Tjenare bloggers. Vart en spontan upp på kvällen nu, ma. Nu är det mycket golf igen. Det ligger lite bollar ute igen, Nogge. Uppe med Östensson. Han är så jävla skygg, så jag tänkte egentligen ska vara en intervju med Professor Golf här på kanalen. Så ni får gärna önska det i kommentarer och allt.
Som sagt, han är Sveriges bästa teoretiker. Men inte Sveriges bästa på att praktisera. Men han kommer nog igång så. Ja, nu ska vi träna lite igen i alla fall. Det blir kul. Så, vi säger det. Underbar kväll. Hej! Du får trängas lite. Så, enda bloggen från idag tror jag. Robban gömmer sig när så bilen känns lite farligt där. I alla fall, producent och kameraman och regissör och dåligt humör och glad ibland kommit in i bilen. Och så håller han på gnaget, va? Helt otroligt. Ja, idag är det premiärernas premiär. Robban är snäll som ställer upp här och skjutsar upp oss direkt efter jobb så här, så man hinner upp och kanske putta lite i alla fall. Sen ska jag trycka nötkräm jag fick av Robban. Där snackar vi 90-tals feeling alltså. Ja men alltså, fan. Solen skiner. Jag säger nog samma sak i varje vlogg tror jag. Jag måste hitta en lösning på det. Jag vet inte hur. Sen har jag faktiskt en plan på att utöka mitt arbetsområde. Va? Jo, jag funderar på att bli agent till Robert här. För han har modellaura the fucking lux. Jag tror vi skulle kunna tjäna stora pengar. Nu när jag vet hur branschen funkar efter förra modellgrejen jag gjorde. Som ni sett på kanalen. Ja, hur som helst. Ha en jävligt bra dag. Hej då. Så, då har man slutat jobbet för dagen. Nu ska jag åka iväg och hämta lite kläder från Puma. Jag vet inte alls vad de har skickat. Så det är jäkligt spännande. Ja, jag tror ett par skor i alla fall. Sen hoppas vi på att det kanske är något vi kan låta ut till er tittare. Jag får skjuts av en eminente vännen Jasmin Lachtasvalo här. Det blir dumt där. Så, men jag återkommer. Så spännande. Dunderkeps. Sen har vi lite olika pakier här. Jag tror även att det är till boysen bakom kameran. Ska se lite. Jag får väl skicka och fråga. Och sen skorna till mig. De här är ju dundernöjda. Det här kommer bli hur bra som helst. Kör vi. Vi ses senare. Jag får Jonte Borg här uppe. Han är för snygg för att vara med i bild. Nej, den vågar han titta bak i alla fall. Det var en spontan runda. Vi kör en nya, jag och Johan. Så får vi se om vi kan driva Jonte om de är bollen före. Men man är ju inte så långslående som sagt, så är det väl ingen risk. Men några får lär det väl bli i alla fall. Kanske mest för att retas. Nej, det blir väl några klipp från banan i alla fall. Nu ska vi putta och chippa lite. Vad ska du då? Ja, hörru, vi hörs då. Lycka till nu. Du är snyggast på banan idag i alla fall. Du är snyggast på banan. Ja, köper. Hej! Fan vad vind det vart! Ja, Sveriges bästa brandman då. Torslavs största talang genom tiderna som inte blev något. Vad är det? Ja, men Daniel, jag tänker på när de värvan. Det var jävligt upphåsat då på Forza fotboll och det här. Fråga laget. Japp. Ja, det är mycket vind idag så vi får se hur spelet blir. Går det bra? Kör! Halloj! Det går bra. Det går! Ja, men det är huvudsaken. Det är ändå premiären, eller? Ja. Ja. Två gånger på Ingelsta, men det räknar jag fan. Nej, det är inte det är inte samma sak. Nej. Gillar ju Ingelsta, men hemma är ju hemma liksom. Ja. Kör hårt. Bra smäll! Men den är nog bunker, va? Då kan man konstatera att det blir en jävla tung runda det här då. Börja med en trippelbogey. Ja, men säg som brukar väldigt fint alltså. Trevligt, smyg, trevligt sällskap får man säga då. Ja, vi hörs. Spela klokt. Ja. Ja, vilket jävla oflyt. Det är knepigare läge där inne då. Den ut och droppa där nere. Den kom inte in. Mycket fint slag. Håll bara, men det gör det va. Man kan säga att Valberg spelar lite proffsgolf just nu. Jag har inte sett det här från honom innan.
Och jävla tror jag var en ormjävel. Fan vad rädd jag. Fan vad märkligt alltså. Bra, snyggt. Går du, kommer du gå för green eller? Bra, snyggt. Återigen tack Puma för de härliga dagarna. Mycket sköna. Bra. Då går vi mot våra tål. Här har det lovats att levereras av grabbarna här. Alltså titta. Jävligt dåligt sommar till mig. Golflivet. Fan, om jag hade varit singlar hade jag haft skapliga Tinderbilder till er här i solen. Fan vad vackert. Lång igen. Ja, det är ju putterna på körna nästa gång. Jag tror det med. Fattar att han nästa mål landslagsledare i bandy. Det kan man inte tro när han ska köra in spel i golf. Rundan går mot sitt slut. Energin var inte på topp. Tre par hittills. I ett bra inspel så har jag ändå möjligheten att göra ett till par. Borde kanske ligga hemma och vilat, men när solen skiner och banan precis har öppnat, det är svårt att stå emot alltså. Trevligt sällskap, vi borde mickat dem. Jonas spelar rätt stabilt faktiskt, för det var första rundan i år. Ja, får se vad han har klippt med i vloggen, men mer golf blir det.